Hej och välkommen till min kanal Plåtis Tobbe på Åsen. Och för dig som är ny här på kanalen så kolla gärna in lite andra videos som finns här. Det är allt möjligt från husbilsträffar, husbilspyssel, äventyr och annat som jag håller på med om dagarna. Men den här lilla videon, det är tänkt att vara ett samarbete med Vevor. Som jag har fått hitskickat en dieselvärmare. Som jag tänkte packa upp ur denna låda. Men jag börjar med en liten presentation och visar upp den. Så här kommer det. Men när man öppnar lådan så kommer det här allra först. Det är inte så konstigt. En liten manual som man kan läsa om hur det funkar. Men ta gärna hjälp av webben också. Min kompis Matte har ju faktiskt också installerat en liknande variant som den här. Det andra som dyker upp när man har öppnat paketet är en sån här. En tank. 10 liter. Som man kan montera på en vägg genom de här hålen. Jag tror att jag inte ska köra med den utan jag ska ha en fast monterad in i vanliga dieseltanken. Nästa grej i kartongen är en dieselpump eller bränslepump. Den här säger de kan låta lite mer som att det är vissa som köper lite tystare såna här. Jag tror det hänger på vart man monterar den också så vi får se. Men jag börjar köra med den här sen får vi se hur det blir. En annan sak är den här displayen som man då styr hela enheten med som sitter inne i bilen sen. Ska se hur den funkar sen. Ni såg lite grann på videon där också, bilderna. Det följer också med en fjärrkontroll så man kan starta det här från 30 meter någonting. Vi får se hur långt, vi får testa hur hårt det blir, hur nära man kan vara. Och sen om man kommer till själva dieselvärmaren då så ser den ut så här. Den är inte större än så. Storleken på den här, den är på 5 kilowatt. Tror att det är lite lagom för min plåtis och en normal stor husbil. Undersidan finns det intag för luft och avgassystem. Vi ska se hur det funkar strax. För övrigt i kartongen här så följer det med en sån här monteringsplåt som man monterar då i golvet. Och så dieselvärmen på för att inte riskera att få liksom värmen som kan ställa till det på isolering och sådana saker. För att det är ju ett avgassystem, det är ju brännare så att det här är då avgasröret som jag kan visa. Sådär. Då kan man då böja till den här sen. I slutet på avgasröret ska det förstås sitta en liten ljuddämpare. Det är den här med lite monteringar till. Och den andra slangen, utblåset där, eller inblåset, det är ju en sån här slang som då suger in luft. Och till den behövs det ett luftfilter som man sätter längst ut för att inte få in vad det nu, stenar eller mygg och elände som kan komma på. Så här då kopplas den in med diverse slangklämmor och grejer här. Titta, vad fint. Övrigt som ingår är förstås
ett luftvärmerör. Det här går ju att dra ut och böja och dona lite. Förstås ett utblås som man då kan sätta. Ni som är van med truma och luftvärme, ni vet att det brukar gå att ställa de här. Men den här är bara rent utblås. Det går liksom, det är en väg ut. Det ingår också bränsleslang. Jag ska nog byta den för att jag ska ha lite grövre, kraftigare grejer. För jag ska dra utanför bilen har jag tänkt. Eller under bilen. Ett kabelkit. Ganska klena kablar, men det är ju för att en dieselvärmare drar ju inte så fruktansvärt mycket ström. Så att det funkar bra med de här. Säkringar färdigt och snabbkopplingar. Och slutligen ett litet skruvkit och lite slangklämmor och fästanordningar och så vidare. Allt som behövs för att göra det här. Så, syftet med att jag ska montera in den här dieselvärmaren är att jag vill ha lite hängslen och livrem i plåtisen min. Och det är ju, när man åker på vintern så här, så det funkar jättebra med trumagasolen. Det är inte så att det är för lite värme, men det drar ju väldigt mycket gasol även om man har vinterdäcken och sådär. Så det här är som ett komplement eller som kanske den huvudsakliga värmekällan. Det här får jag se hur det funkar. Men framförallt att jag har två olika källor. Så att skulle den krångla med den ena, ta slut på gasol, så har jag dieselvärmaren och tvärtom. Så att jag tror att det här blir jättebra. Om ni går till den här länken, då kommer ni direkt till den värmaren som jag har visat er nu och plockat upp. Och jag har valt en på 5 kW. För har man för stor värmare, då blir det så att då värmer den på väldigt mycket och så slår den av och så värmer den på mycket och slår av och så. Och det gör att den sotar mera och inte mår så bra. Så att en dieselvärmare har jag läst mig till ska gå kontinuerligt så länge den är på. Men annars finns det finns 2 kW och 3 kW och 8 kW, så det finns nästan alla varianter. Och om ni kollar här, jag flyttar på mig lite så här, så ser ni att det finns ju ganska många andra modeller som man kan köra. Inte just den här inbyggnadsmodellen, utan det finns också fristående och sådär. Så det är lite olika. Men hörni, ha det bra nu. Gillar ni den här och bara vill, sån här ska jag ha, så beställ här så får ni lite rabatt. Och jag kan säga att transporten funkade jättebra. Hem till dörren på några dagar. Så det var kalas. Just min modell ska jag säga, den är precis just nu slut i lager. Men jag vet att de fyller på lagren hela tiden, så att när den här videon är ute så då kanske det redan finns. Men spana på länken. Vill ni ha en annan storlek eller annan form, så bläddra runt bland de här. Ja, vad tror ni? Det var den lilla upppackningen. Så nu är det bara att montera den här. Och det tänkte jag göra i nästa video. Så det här blir det jobba hårt här, fast det är vinter och eländigt. Jag ska se om jag kan få tag i ett garage och komma in i. Jag har lite erbjudanden som jag ska följa upp. Annars får jag väl dra på mig superstället och mecka i vinterläget som är. Det är jättemycket vinter här uppe på Åsen nu. Så välkommen att kolla in på nästa video när jag monterar. Och hela förloppet har jag tänkt att filma. Och får vi se hur det här blir. Ha det bra! Vi hörs! Till den här länken här så får ni se bajskorv. Det är ju att jag skulle... Fan. Syftet med när... Så... Kommentera gärna vad ni tror om en sån här. Nej. Och om ni följer den här länken här uppe, då så får ni en länk som ni får. Men som sagt, vi slutar den här videon nu, så kommentera gärna vad ni funderar på. Och...